kära släkten och den stad för min första födelsedag. 45 mil upp till minnenas allé längs norra promenaden, så som jag minns staden. Smedjegatans innergård var inte alltid snäll, men jag lärde mig cykla tre hjul till två med en skräll. Till Klockartorpet, vidare mot Åby, sedan söderut och längre ändå till den plats jag befinner mig nu. Långt ifrån Peking. Så 45 mil för långt från Trian via Kneipen till Folkets park, där Pullmans bubbla står vakt. Från Himpans bad och grön om ner till hamnen där Hampus låg förtöjd, tryckt under Sydkrafts höjd. Ett hål i hjärtat som inte vill fyllas med blod, en saknad som inte riktigt kan skrivas med ord. Det är något med dig som kan få oss att känna oss trygga, där vi haltar genom livet och lär oss angöra en brygga. Någonting med Peking så. Akademikerstan, 4 mil bort, har knappast någonting att sätta emot. Mest en black om vår östgötska fot, där den enda vind som blåser draget från papper som vänds ut av flinka medelklassfingrar. Vi har en historia som skimrar av förfäders kamp för rätt till liv och till löner. Här rekar historien om arbetets döttrar och söner som levt och dött under Pekings sol. Från blacka strömmar musiken i baktakt med doften från bruket av grönt om små, små svarta änglar. Mot nymfer från stans salta ängar. När Conny Enström besjunger stadens historia, textiler, figurer, Louis-Dier. Det finns inget bättre än här. Vad betyder Keops pyramid och Roms kolosseum? När jag står på bergsbron och skådar arbetets museum. Jag hoppas du alltid finns där och håller vakan och välkomnar mig om jag återvänder tillbaka. Och under en parabolantenn tuggar någon sitt vita slemmen. Jag vet att jag alltid kan kalla dig för mitt hem.
ett hem under Peking.